Lystring, lystring. Detta är vårt första red flag-uppdrag. Bakgrunden till detta red flag är en konflikt i Ukraina där Ryssland vill försvara rättigheterna hos den ryska minoriteten i landet. Av denna anledning så har de då hotat att röra sig in i Ukraina för att tillvara denna minoritets rättigheter. Ukraina är, som ni kanske förstår, inte så haja på det här och NATO har skickat en styrka för att stödja. Av den här anledningen så kommer vårt motstånd, som opereras av grå aktörer, att bestå av riktiga MiG-29 och Su-27 Flanker flygplan. Det kommer inte finnas simulerad Opfor eller DACT, det vill säga det kommer inte vara några västerländska flygplan som simulerar öststatsplan. Ni ser området som där det står No Fly Container. Det här området är Groom Lake Air Force Base, även känt som Area 51 för er som har sett Independence Day. Att flyga in i det här området innebär inte bara att uppdraget är automatiskt misslyckat, det innebär att ni skickas hem. Det är inte någonting som amerikanerna förhandlar om. Flyg ni in där, skickas ni hem, antagligen efter väldigt strikta förhör med FBI. Så vad ska vi göra idag då? Jo, CIA har informerat styrkan om att ryssarna har fått marschorder på 24 timmar. De kommer således att anfalla inom den här perioden. Vi tänker inte vänta, utan vi anfaller först. Viggens kommer ta en del i det här anfallet genom att anfalla rysk radarstruktur. 4 Viggens kommer delta i anfallet, där 2 Viggens är beväpnade med attackraketer och 2 Viggens är beväpnade med bomber. Vårt mål är att vänta tills bombanfallet från Dodge 2-3 och Dodge 2-4 är klart. Och sen så kommer vi att städa upp det som finns klart med attackraketer. Runt omkring oss så kommer Tornados, F-16 och F-15 att nedkämpa annat materiel. Vårt mål är att slå ut målet och sen sticka. Om Viggen saknar lufttankningskapacitet så kommer vi antagligen att behöva landa på en flygplats på vägen hem och Lincoln Air Force Base och tanka där. I övrigt så är flygningen i enlighet med vad ni ser. Det enda hotet som borde hota våra Viggenplan under anfallet kommer finnas från tyska batterier, men förhoppningsvis kommer dessa nedkämpas av Tornados innan anfallet. Vi kommer att gå in i målområdet när vi får tillstånd till det utifrån brytpunkt 2. Det är viktigt för oss att vi inte kommer för tidigt eller för sent, så att vi inte bränner för mycket bränsle eller missar anfallet helt och hållet. Slutligen så finns det några bondgårdar i närheten. De kallas The Farms. Dessa är mycket stora och kan knappt missas. Dessa får inte, jag repeterar, inte överflygas på lägre höjd än 1500 fot, eller så kommer folk laga på oss. Det vill vi inte. Det är allt som det här uppdraget går ut på. Så alla man till flygplanen. Lycka till! Där F-16-planen är iväg. Vi kan alltså påbörja våra startup-procedurer. I alla fall allt utom motorn. Vi får snacka med Nelly sen går till startup. Dodge 1-1, request startup. Dodge 1-1, clear for startup. Wind 260 at 4 meters per second. Vi påbörjar starta motorn, stänger huven. Syrgas på, stänger av huvudvarningslamporna. Yes, allt är okej på den punkten. Takt 2-2-1 är också någonting som är optimalt för det här uppdraget.
Så, det borde väl inte vara så mycket mer för oss att göra förutom att vänta på att våra kollegor blir klara. Dodge 1-1, request taxi to runway. Får vi helt enkelt se när vi får taxningstillstånd också. Antagligen kommer våra kollegor ur med bomberna bra först, eftersom de ska ju ändå fälla dem först. Så. Men vi får invänta Nellys svar. Just nu ser det ut att vara lite av en trafikstockning där med F-16-plan. Och yes, där drar våra kollegor. Vi låter dem sticka iväg helt enkelt, så får vi se när Nellys tycker att det är dags för oss att taxa. Våra flygplan under dagens uppdrag är beväpnade med 2 stycken attackraketkapslar som ni ser här på mittenpylonerna. Vi har också en U-22A störningskapsel och vi har vi har en motmedelskapsel samt 2 stycken robot 24J på de yttre kapslarna. Vi är nu klara för att taxa, så vi kan väl dra iväg då. Tvåan, du med mig. Hey, what are you doing? Ja, just ja. Jag glömde bort en vital detalj, så jag kommer antagligen få skäll för den. Det är alltid någonting jag glömmer bort. Och i det här fallet så glömde jag bort att de fortfarande hade en extern generator kopplad till planet. Och det är inte så populärt bland markbesättningen om man drar iväg utan att koppla ur den. Till mitt försvar så vill jag säga att jag nästan aldrig använder den i Viggen, utan att starta upp en Viggens motor är oftast mycket mer effektivt. Det tar ungefär lika lång tid som att få generatorn inkopplad. Men i det här fallet så behövde jag fixa lite med elektroniken medan vi stod på plattan och väntade på att F-16-planen skulle ta sig förbi. Så jag kommer få en utskällning av divisionschefen när jag kommer tillbaka, för att man ska inte bete sig på det här sättet mot markpersonalen. Den förskällningen kommer vara mycket välförtjänt vad gällande mig. Och hela tanken är ju givetvis att jag inte ska göra om det. På tal om folk som borde få en utskällning, så tycker vi att parkeringsavståndet mellan mig och flygplan nummer 2 kanske skulle kunna vara lite bättre. Men vad jag har hört så, vår amerikanska utbytesofficer där bak flyger oftast Wolfhogs tydligen. Så han kanske inte är riktigt van vid att flyga någonting som rör sig så här snabbt. Och vill hålla sig nära någon som kan det. Förhoppningsvis kan han inte heller tillräckligt mycket svenska för att förstå vad jag precis har sagt om honom. Man vet ju aldrig, kanalen kan ju vara öppen. F-16-planen är iväg och då är det egentligen bara planen framför oss som vi väntar på. De kommer att dra iväg så fort som de får starttillstånd från Nellis-tornet. Jag hörde dessutom ett rykte att under morgonen så var det tydligen en P8 Poseidon som lyckades flyga in i containern, stackars sate. Blev utvald till Red Flag från en av flottans P8-skvadroner och så lyckades flyga in i containern. Det är en bedrift kan vi väl säga, framförallt då P8 är ett spaningsplan, det sista du vill ha i containern. Jag hörde redan att det fanns planer bland hans flottiljkamrater att trycka upp en patch för att fira detta. Vi får helt enkelt hoppas på att han inte blir avskedad. Vi sticker ut på banan och väntar på våra kamrater. När de väl är iväg så kan vi ju anropa Nellys. Verkar som Nellis-tornet Nellis-tornet tyckte det var en bättre idé att helt enkelt påminna oss. Vi kan ju slå över till navigationen till nav. Number 2, switch to nav and prep for takeoff.
Dodge 1-1. Request takeoff. Dodge 1-1. You are cleared for takeoff and ready. Climb 300 at QFE 28.04. Thank you, Nellis Tower. Bye. Lattan i mattan. Och rotera. Vi fäller upp ställ. Och vi går mot brytpunkt 1. Till vänster här så har vi Las Vegas Motorway. Jag har hört att några av flottiljens piloter vill dra dit och köra lite snabba bilar där lite senare. Men det är inte riktigt poängen. Våra Viggenplan är mycket snabbare än vad man kan hyra att köra där. Så. Vi går över på Max Mill och fortsätter således med makafart till brytpunkt 1. När vi nått brytpunkt 1 så kommer vi att påbörja den väldigt långa flygningen längs med Sally Corridor, tror jag den hette, för att nå uppsamlingspunkten vid brytpunkt 2, där vi kommer att avvakta ordet på anfall. Anledningen till att vi väntar på anfallet är att i stridsplanen så ingår det helt enkelt att vi ska anfalla med allt vi har inom 5 minuters mellanrum. Det vill säga att alla flygplan i hela anfallspaketet, Tornados, F-16, F-15, Viggens, allt ska anfalla inom samma tidsrymd. Tanken är då att det här ska ge för mycket flygplan för våra kära ryssar att hantera. Då vi ligger snart stadigt på kurs mot brytpunkt 2. Så då är det bara för oss att kontrollera farten och koppla in autopiloten. Resten kommer planet att hantera på egen hand. Uppfattat. Det är vår tid nu. Gå till chefen, kommer hata mig för det här, men slå på musiken. Dodge 1 pushing west. Stanna på Max Mill. Det är ingen idé för oss att bränna allt för mycket bränsle från efterbränningskammaren. Dodge 1-1, Overlord, bra, 268-4100 at 21,000 hot. Det där är dåliga nyheter, för det innebär att ryssarna har fattat vad det är vi tänker göra och skickar in sina flygplan för att möta hotet. Det är upp till våra F-15 att hantera det. Vi väntar med nästa låt tills vi är inom målområdet. Vi behöver fortfarande lyssna på viktig information när den kommer in. Port 4, passing Irish.
saktar in lite. Jag vet inte vart vi är i korrelation till Dodge 2, så det är bättre att vi kommer lite sent än att Dodge 2 kommer efter oss. Inte bra. Radarvarning från fiendens luftvärnssystem. Tvåan ligger lite längre ut än vad jag gör. Jag får antagligen inte någon varning på grund av att jag har berget mellan mig och eventuellt luftvarningssystem. Oklart om tvåan har den sortens visuella skydd, om jag ska vara helt ärlig. ...15 kilometer till brytpunkt 3. Därefter kommer det vara mycket korta avstånd mellan brytpunkterna. Vi kommer att se till att vara klara för anfall vid brytpunkt 4, så att vi kan anfalla målet vid brytpunkt 5. Det är dock väldigt viktigt att vi inte anfaller målet. Jag tror att vi är lite tidiga. Som sagt, jag är rätt övertygad om att vi är för tidiga. Det beror lite på vilka plan vi har framför oss där. Och där ser det mer ut som Tornados än Viggen, tycker jag. Dodge Blend 1, Overlord, Bra 274, 450 at 21,000, flanking. Dodge Blend 1, Overlord, Bra 276, 450 at 21,000, flanking. Vi har inte mycket annat val nu än att helt enkelt fortsätta rakt fram. Overlord, Bra 260, 470 at 22,000. Oklart varför navigeringssystemet inte vill samarbeta med oss. Dodge Blend 1, Overlord, Bra 260. Ungefär 8 mil till nästa brytpunkt. Lugn och fin. Vi har bondgårdarna här till höger. Dodge 2, passing out. De kan inte vi flyga över. 2-1, running in. Under 15 000. Allt annat. Okej, UC2 är fencing och UC1 är på väg in. Förhoppningsvis så innebär det att vi inte kommer behöva hantera någon som helst luftvärnssystem under vårt anfall. 5,000 hot. Two, red spike, 1 o'clock. One, in from the east, engaging SAM at balls 0, 5, 6, 4, 27. Uzi, 1, in from the east, engaging AAA at balls 0, 6, 0, 4, 28. Colt 1, that's it. Jag har uppfattat. Dodge 1, fence in. Dodge 1,
fortsätt i enlighet med navigationssystemets instruktioner. Om vi kommer till målet tidigt så har vi inget val. Vi måste i sådana fall cirkulera och invänta fiendens motanfall. Colt 2, in from the east, engaging Sam at Bulls 02046. Problemet är att om vi stannar lite för länge så kan vi kommer vi nog dra på oss för mycket av fiendens uppmärksamhet. Har inte riktigt någon lust med den saken. Tidsberäkningen är inte att lita på länge. Jag tror att den inte gillade vår tidsberäkning här. Uzi 2, in from the northeast, engaging Sam at bullseye 102425. Dodge 2 är fenced in, mycket bra. Engaging Sam at bulls 303410. Verkar vara spår efter robotar. Brytpunkt 4 är 40 km bort. Utmärkt Colt 2, utmärkt. Dodge 2, passing the farms. Dodge 2 är betydligt längre bak. Dodge 1-2, vi svänger runt. Jag säger det igen, Dodge 1-2, vi svänger runt. Uzi 2, kill Sam at balls 102420. Jag tänker se om jag kan få visuell kontakt. Jag tänker se om jag kan få en visuell på Dodge 2 och när vi har fått det så ska vi se om vi inte kan hänga på dem istället för att flyga framför dem. Vi får inte. Jag säger det här igen. Vi får inte flyga före dem. Tanken är att deras bombanfall ska vara det första fienden ser av anfallet mot vår. Problemet är att jag ser inte Dodge 2 heller. Där ligger problemet. Ja. Vi styr tillbaka mot brytpunkt 4 helt enkelt. Så. Det här med att hålla oss på den tiden vi har blivit utvalda till har inte riktigt gått så bra, men om de passerar Colt 2, in from the east, engaging Sam at bullseye 3. Det där kan ju för dig vara de, får se nu. Nej, det ser också ut som en tornado, men vi kör enligt plan full gas. Och så får vi hoppas att vi kommer in i tid och allt det där. Colt 2, in from the southeast, engaging AAA at bulls 049416. Bra, det tar jag som ett gott tecken att de är i närheten av området. Är bara de närheten av området så anfaller de först och allt går enligt plan. Och då är jag glad. Frågor på det, gott, nej, utgå. Vi börjar närma oss initial pointen för anfallet mot radarstationen. Två och fem. Chevy 6, Dodge Point Airborne, Overlord, Bra, 242450, at 24,000, hot. Colt 2, kill Sam at bullseye 02046.
2-0, spela musiken. Jag har 20 meter. Jag tror att det är Dodge 2 vi har framför oss. Allt tyder på det. Om så i fallet ligger vi rätt till. Jag tycker mig se rökspår där ute också. Men återigen är jag rätt säker på att det där är Dodge 2 vi har framför oss. Kan vara önsketänkande. Fem kilometer. Dodge 2. Bolts away. Off the road. Bra! Vi ligger rätt till tidsschemat. Men vad fan då? B5. Nu ska vi bara hitta målet också, men förhoppningsvis så blir det en enkel sak. Det mellan navigeringssystemet och det faktum att det borde precis blivit bombat. Det känns som att... Så känns det som att det skulle vara den enklare saken i världen. Colt 2, North SA 11 is down. Jag ser någonting som brinner där borta. Det ser ut att vara vårt primära mål. Låt oss nu för guds skull träffa skiten också. Attackraketer har inte alltid varit mitt bästa vapen och... Det är fortfarande inte min favorit att använda. Två har A4 raketer. Ja, fäck. De där raketerna kommer inte träffa. Helvete. Ja, det finns inte så mycket vi kan göra åt saken. Båt B6. Sticker vi härifrån. Dodge 1 fence out. Nästa stopp, Lincoln Airbase, där vi ska få nytt bränsle inför återfärden till Nellis, eftersom vi inte kan lufttanka. Vi kommer behöva det också, med tanke på hur lite bränsle vi faktiskt har kvar. Raketerna hade kunnat ligga bättre på mål, det tycker jag bara, men i alla fall så verkar vi ha skakat om fiendens radarledning till den grad att det förhoppningsvis inte är lönt för dem att fortsätta upprätthålla radar så nära gränsen. Och i sådana fall har målet ändå uppnåtts. Det gäller bara att få reda på hur mycket skada vi faktiskt gjorde under debriefen också. Vi går in så att vi har brytpunkt 6 rakt på. Colt 1, in from the northwest, engaging bandit at bulls 196.
Yes, då har vi brytpunkt 7, vilket är nästa punkt för inför inflygningen till Lincoln Air Force Base. Colt 1, engaging bandit at bullseye 204 for 10 at 14,000. Colt 2, fence out. Colt 1, defending Sam at bulls 168 for 6. Fence out. Colt 1, engaging bandit at bulls 202 for 8 at 7,000. Colt 1, defending Sam at bulls 168 for 6. Vi börjar ankomma vår tillfälliga landningsplats för att fylla på bränsle, och det kommer behövas också. Vi ligger väldigt lågt just nu, då vi kommer behöva gå ungefär lite mer mot kurs 030. Då borde vi snart se flygplatsen. Det är en väldigt liten flygplats som omgärdas av Colt 1, in from the southwest, bebyggelse samt... Ja, där hade vi den. Vi var närmare än jag trodde. Vi kom runt. Jag började ju titta åt längre bort, men visste inte att den var så nära. Med tanke på bränslesituationen så går jag in för landning mer eller mindre pronto. Vi ser till att hålla vår fart nere och förbereder motorn för reversering. Reversering, i händelse av att ni inte hört termen tidigare, är en intressant funktion som Viggen som flygplan har. Det innebär att när noshjulet nuddar banan så fungerar jetmotorn baklänges, så att säga. Det är inte den bästa förklaringen kanske, men den är tillräckligt täckande. Och vad det gör, det är att all den jetenergi som motorn utstrålar, den går framåt istället. Vilket gör att Viggen kan bromsa på väldigt korta sträckor. Och med tanke på vilken liten flygplats det är vi är på väg in till, så kommer det här vara användbart. Vi slår också över till landningsläget. Men vi behöver säkra våra vapen innan vi kan utnyttja oss av det. Flygplatsen borde vara... Nu har jag tappat visuellt på den igen bara för det. Vad är då? Nej, där är den. Bra. Det är inte särskilt gångbart att tappa visuellt på flygplatsen när man har så lite bränsle som vi har. Vi börjar närma oss 20%. Och Viggen har inte lufttankningsförmåga, så vi får helt enkelt landa här på Lincoln och fylla på bränsle. Och sedan så, lite senare, så kommer vi att flyga tillbaka maskinen till Nellis. Där har vi ett annat flygplan på väg in. Vet inte om de tänker landa nu, men det ser inte ut som. Colt 1, in from the south, engaging Sam at bullseye 168 for 6. Intressant att delar av luftstriden verkar pågå fortfarande. Det är, som jag förstod det, skulle luftstriden egentligen bara äga rum under en 5-minuters period, varpå vi skulle dra oss tillbaka, men det verkar inte som att den delen av planen höll, eller så har man beslutat sig för att skicka in fler flygplan för att städa upp fiendens luftvärn. Vi behöver lite mer fart. Vi vill inte hamna i det där samhället direkt.
Så, då kan vi dra av på gasen något. Och på gas igen. Att landa med Viggen är ett äventyr, framförallt på en sån här liten bas. Det är så lätt att över- eller underkompensera allt man gör. Framförallt när man då har varningslampor i öronen. Aj då. Vi slog i någonting. Vi borde vara okej tack vare reversatorn, men vi slog definitivt i någonting. Jag misstänker att det här planet kommer få vara här lite längre tid än vad som annars var. Jag tror vi har knäckt ett landningsställ. Jag är övertygad om att vi har knäckt ett landningsställ. Fan också. Vår första dag på Red Flag går inte direkt smärtfritt. Jag vågar inte ens titta bakåt för att se vad som har hänt. Utan vi får helt enkelt försöka taxa det här planet in till banan. Och sen får vi se om de behöver få hit lite tekniker som kan fixa det där landningsstället åt oss. Men det där var bara slarvigt gjort. Jag kom in för långsamt. Och jag hade faktiskt bränsle att ta om det där. Helvete. Får vi vara väldigt försiktiga här när vi tar vår skadade lilla fågel. Vi parkerar nog här istället så att vi har utrymme ifall de behöver arbeta på planet. Så, då påbörjar vi nedstängningsprocedurerna. Och så får vi väl gå ut och ta en titt på hur jäkla illa det står till med det här planet egentligen. Då är det dags för oss att ta en titt på hur uppdraget gick som helhet. Vi har här en klar bild över att vi följer efter några tornados in mot målområdet. Vi ser också att några F-15-plan på flanken här nedkämpar MiG-29A Fulcrums. Våra egna F-15-plan här framme håller på att gå att ha fyra AMRAMs mot en MiG-29 här. De inte verkar sätta mycket till stånd. Så vi speedar upp det hela helt enkelt. Se till att luftstriden går mycket fortare. Precis som jag insåg under uppdraget så verkar det som att vi låg före Dodge. Och genom att vi svängde runt så hamnade vi återigen i en position där Dodge flög före oss. Så den manövern var helt berättigad. Vi verkar också ha tappat en F-16 här som blev nedskjuten av luftvärnet. Den så, efter att vi hade gjort svängen, så verkade det som att Dodge 2 kom rakt på målet och fällde sina bomber. En av stationerna blev således neutraliserad. Sen gick Dodge 1 in här. Och vi hade då också beordrat vår rot 2 att påbörja anfallet mot den kontrollvagn som då fanns kvar. Tvåan sköt kort. Vi träffade faktiskt målet. Jag ville faktiskt ta om det där. Vi ska gå in och visserligen så träffade vi inte målet rakt på eller på ett sätt som förstörde det. Men det verkar i alla fall som att målet är skadat. Vilket är lite bättre än vad jag hade hoppats på. Så förhoppningsvis så
har vi åtminstone förstört den elektroniken i planet. Eller i fordonet, inte i vårt plan då. I övrigt så fortsätter luftstriden runt omkring oss som planerat. Två stycken Su-27-or verkar vara väldigt intresserade av F-16-planet här borta. Samtidigt som Ford Flight inte verkar vara kapabla att ge tillräckligt mycket täckande. Men de är inget problem för oss. Och på vår flank här så tar F-15-planen hand om dem. F-15-planen går slutligen i strid med Su-27-orna och de flesta attackplanen, inklusive majoriteten av Tornados, Viggen och F-16, kan således ta sig ut ur området obehindrat. Således så får man väl säga att uppdraget är att betrakta som lyckat och slutfört. Om än inte perfekt, vilket då landningen är det bästa beviset. Jag svängde också av mot fel brytpunkt här. Jag svängde av mot en brytpunkt som skulle tagit mig tillbaka till Nellis. Jag borde istället följt efter Dodge. Jag insåg det. Och behövde korrigera min kurs. Men i slutändan spelade inte det så stor roll. Sen så passerade vi under en jaktskärm av F-15s här. Som skulle agera barriärstyrka i händelse av att någon av Red 4 helt enkelt flög efter oss. Så uppdraget slutfört. Mekaniker lyckades fixa landningsstället. Vi flög tillbaka till Nellis. Och mer finns inte att säga om denna första dag på Red Flag.